Vi är på väg till Lottie World. Så jag kommer klippa ihop ett litet montage om det. Och sen så kommer jag uppdatera er om hur musikalen var ikväll, för den är idag. Jag och Jonna har kommit in nu och tydligen för att vi hade Mastercard så fick vi 20% discount på våra biljetter. Plus att han har på typ museibiljetter också. Så vi gick in på typ 410 spänn istället för typ 570. Så bra! Nu ska vi hitta en berg-dalbana. Vi tror att den börjar utifrån. Det är väldigt högljutt här. Nu har jag äntligen fått min mat. Tex-Mex-pasta. Jonna är tillsammans. Det var gott. Jag och Jonna har åkt två grejer för det var så långt jag är inne på Lotte World. Så nu har vi satt oss på ett café och ska äta morotstårta. Jättegott. Och så ska vi vila här lite till School of Rock börjar. Nu är vi på School of Rock. Vi kom inte typ först av alla. Typ ska jag gå. God morgon. Idag är det söndag. Och jag är i Korea. För några dagar sedan så var vi uppe i Namsan Tower. Det är ett torn. Som ligger uppe på typ ett litet berg här i Seoul. Och då åkte vi kabinbana upp. Och så gick vi ner. Men man kan ju gå upp för också. Så idag ska jag ge mig ut och gå upp för det berget. Det kommer bli tjejsevarmt tror jag. Men jag vill liksom ha det gjort. Vi glömde bort. Vi hade tänkt att besöka ett berg i Japan som heter Mount Takao. Men vi glömde det. Så då tänkte jag att det här är ju perfekt. Då får jag bestiga ett berg i alla fall. Men det här kommer nog bli en varm historia. Så ska det är musik. Jag måste stanna någonstans och köpa mig med vatten. Jag har tagit med mig en banan med. Jonna ska ha en liten chill förmiddag på hotellet idag. Sen ska vi gå till marknaden som ligger här i Myeongdong där vi bor. Där det finns massa olika street food så. Och köpa det. Och äta. Och sen på eftermiddagen ska vi träffa en kompis till Jonna som har varit på att visa med.
ska vi äta någon cheesecake, shaved ice grej typ. Nu har jag börjat gå upp för, men inte för själva stigen. Jag har börjat gå upp för backen till där man kommer till kabinbanan. Så jag har aldrig köpt vatten. Den här lilla fickan som vatten ligger i, den köpte jag typ på en dollar store kan man säga, Daiso heter det. Men den håller flaskan kall lite längre. Så nu ska vi fortsätta traska. Jag köpte en ny solfjäder igår. Min förra gick sönder, den typ föll så här. Vi var på någon marknad så jag köpte den här för 30 spänn. Den är mycket större än den förra jag hade, så rätt skönt. Det är väldigt varmt här. Det som igår var det, vad läste jag, typ 36 grader känns som 45 typ. Så ja. Det ser ut som att det har runnit vatten här. Jag tror att det är från när det är regnperiod eller så här monsun. När det regnar mycket så ska det rinna ner, men jag vet inte. Men jag tror det. Här nere kan man träna. Lite träning, så nu börjar man ändå kunna se lite utsikt här snart. Om man tittar noga. Det är så fint att gå ner med för att hela stan är liksom omgiven av berg. Så vad man än vänder sig om här uppe sen så kommer man se bergen. Superfint. Jag är inte superfin nu för jag är jättesvettig. Det känns skönt att vara igång nu, för att innan man har kommit fram hit så vet man vet ju vad det är som väntar, men jag är taggad. Äntligen kommit upp. Det är bra jobbat ändå. Alltså det är rätt långt. För att nedförsbacken, eller uppförsbacken börjar typ där nere vid trafiken liksom. Men jag tänkte jag skulle se om jag kunde se vart vårt hotell är. Det borde vara typ där nere någonstans. Jo. Där borta tror jag är vårt hotell. Bejona ligger i sängen. Se alla bergen, det är jättefint här. Så jag har gått liksom hela vägen där och så upp för en backe tills jag kom till själva berget och så gått upp hit. Kolla vad fräsch jag är. Men jag lyckades.
Jonna tycker att det är roligt. För jag sa att vi ska göra en first impression på peach Coca-Cola med persikosmak. Och så sa jag till Jonna att jag måste bara göra en update på att jag har kommit ner från berget och att det är kväll och jag inte riktigt har gjort så mycket mer än det idag. Jonna, jag följde med Jonna till den plats hon skulle träffa sin kompis på. Och sen så bara såhär, nej jag åker hem. Och sen satt typ Jonna borta så här, och vi kom dit vid 4. Och sen runt klockan 7 jag bara, ah, men de måste ha jättetrevligt då. Och så blir klockan typ 8 och jag bara, ja, ah, de kanske har gått på såhär bings, eller såhär karaoke. Norrebang. Bingsu var glassen, ja. Norrebang, såhär karaoke. Och så bara, nu smakar inte du. Nej, jag ska inte, det luktar jättekonstigt. Ja, aggressivt. Och sen så blir det typ klockan 8 och jag bara, men de kanske har gått på så här kreok eller någonting samtidigt som jag får katastroftanke. Jag bara, vad gör jag om Jonna inte kommer hem? Det fick jag också då när jag satt i biosalongen och min telefon inte fungerade. Jag bara, förvirrade Linn som typ går fel. För då insåg jag 4 timmar senare, vänta, kommer Linn hem? Och så plus att du skriver till mig och jag ser det typ 40 minuter senare också. Ja, nu ska vi testa. Du får testa cola först. Okej. Det luktar cola, men det luktar typ som våran yoghurt. Yoghurt, den här är asgod. Gör det, gör det. Det smakar cola med persika. Och så lite medicin. Det var det som luktade, tyckte jag. Alltså det är gott så, men det är inte någonting som är såhär, åh, jag måste köpa den kolan. Det luktar sån här medicin, typ hostmedicin. Mm. Första klunken kände jag typ ingenting och sen... Alltså grejen var, jag tycker inte det var äckligt. Den påminner mig. Vill du ha en väldigt... Nej, om penicillin. Den påminner mig om hostmedicin jag hade. Ja. Mm. Och så smakar det en sån här juice som är typ vodka. Mm. Så här smakar. Inte gott. Jag har dåliga minnen. För grejen är att jag tycker att den var inte äcklig, men jag skulle inte gå och köpa den. Men jag vet inte om jag vill dricka upp den heller. Jag vill inte. Det är lite beskt också, men ställ den i kylen ifall att. Jag kan alltså, jag är nästan hungrig igen. Jag och Jonna har hittat så goda nötter som är så här coated med typ Pop Rocks, Oreos. Vi ska göra en liten video där vi testar olika smaker av olika nötter. Kan vi göra imorgon? Ja, det kan vi göra imorgon. Och då är vi så här, till vissa länder får man ju inte ta med sig nötter. Men vi tror inte att det är något problem till Sverige. Om man går in på Tullverket så verkar det inte som att det är några problem. Men jag tycker fortfarande det är lite otydligt. Så skrev det att de här, att Jordbruksverket hade riktlinjer. Men det var typ bara för import och export. Så jag mejlade dem. Så nu håller vi tummarna för att vi får svar. Annars får vi äta 1 kilo nötter imorgon. Ja, eller så bara chansar vi och köper. Och så får vi bara säga, nej förlåt. Vi så tar de våra nötter typ. Mm. Ja. Godnatt! Vilka bilder det går? Dagen, idag eller lunch? Idag.
are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You was being bad. They use all my love, use all my time, use all my heart. You begged me to come with you.